Cabo Volley såg hur volleybollens medlemsantal minskade i regionen. Och det blev både svårare att hålla kvar de egna ungdomarna och hitta andra lag att spela mot. Föreningen startade grupper för de allra minsta, där barn och föräldrar kunde träna tillsammans. Samt erbjöd läxhjälp och ledarutbildning till de ungdomar som hjälpte till i barngrupperna. Idag svämmar Cabo Volley nästan över av engagerade ledare. Och antalet medlemmar blir bara fler och fler för varje år.